Välkommen till en ny video. Idag tänkte vi köra det sista avsnittet på hjullastaren utifrån då. Vi har bestämt att vi kommer spara inredningen till senare för att det kommer dra ut lite på tiden. Så att vi vill släppa den här videon nu och få klart utsidan. Så att idag kommer vi köra lite montering av de sista grejerna. Bland annat den här slimmade blixtljusrampen. Sen kommer vi att montera på lite mer positionsljus och helt enkelt lite klistermärken, bakskärmar, sista detaljerna innan vi visar resultatet. Det här projektet har ju blivit några fler avsnitt än vad vi trodde och det har även tagit mer tid än vad jag trodde. Men nu i efterhand har det varit sjukt värt det. Det har varit roligt att få göra om det från grunden egentligen och sätta sin egen prägel på den. Sen har det även kostat en del, tyvärr. Det brukar göra det när man har roligt. Men då är det jäkligt tacksamt att ha sådana här samarbeten. Så att, ja, vi säger väl egentligen tack till alla samarbetspartners som har varit med på den här hjullastaren. Och det är väl framförallt då HBA, Refinity, Ojampere, men även Autodude. Jag har ju även en rabattkod på Ojampere som egentligen, jag har fått mycket frågor om den. Det är väl egentligen princip all extra belysning på skördaren. Det vill säga inte arbetsljusen där, för det kommer att original. Men all extra lullull finns att köpa på Ojampere. Samt alla extra belysningar vi har satt på den här traktorn. Så att använd koden Albin10 så hjälper ni mig sjukt mycket att köra fler sådana här projekt framöver. Nu kör vi samma upplägg som egentligen i förra videon. Vi kör lite snabbspolning och lite montageaktigt på när jag monterar grejerna. Sen klipper vi till det roliga som blir för- och efterbilder då. Compare thee when no one ever could come close. Look around but I can't see that is usually just how it goes. Sådär då. Det här, en sak som den här rampen ska ha, det var att den var sjukt lätt att montera. Mycket ställbart. Så att ja, det gick både fort och lätt att få det rakt och bra. Så att nu återstår väl bara att koppla in det. Vi kommer skicka ner den här genom taket ner i hytten och så ska vi koppla på den direkt på en styrpanel, så att då har vi en egen sån på magnetfäste för att styra alla funktioner. Så att det kändes enklast och bäst. Ska jag ta min lilla hiss. Måste bara flika in, nu har vi kopplat på rampen, dragit in strömmen hit ner. Här har vi kopplat på rampen och den här, ja, vad ska man kalla det, kontrollpanelen. Det här är ett tips för er som ska köpa en ramp. Köp till en sån här. Jag kommer inte ihåg vad den kostar, men den är förhållandevis väldigt billig. Jag tror den bara kostar några hundra, 4, 5, 600 kanske. Riktigt grym. Här kan du då skruva fast inredningen och så är det en magnet. Och så styr man helt enkelt lampan här, så att då kopplar du bara ihop alla kablar med den här och sen är det bara plus minus ut. Så att det är sjukt enkelt att dra. Här har man igång blixtljusrampen och här har man igång kontrollen. Och då kan man se här vilket mönster det är man har där uppe. Eller om man inte vill så behöver man inte. Så att här startar man den, här startar man kontrollen. Och här kan ni på cruise light, alltså bara vanlig position som ni ser. Här är 2 förinställda blixtljus. Jag antar att det här är någon standard för typ vägarbete. Jag kan inte så mycket, men jag skulle tro det. Och här kan man då ändra mellan jäkla massa olika. Så det är sjukt nice att man kan se vad som visas. Och så sen när man är nöjd med den, då stänger man bara av och så kör man på. Så att grymt tips att köpa med en sån här kontrollpanel. Är ni sugen på en sån här ramp eller en sån här panel så finns även det på Ojampere. Och det här är också från HBAs sortiment, så att
Kör Albin 10 på det här så får ni lite rabatt, för det här är ganska dyra grejer. Så där, nu har ni fått se rampen lite grann och lite små installation från den. Nu har jag kvar lite godbitar här. Får lite ledtråd vad det är för något. Massa mer positionsljus. Och sen ska även fästena för bakskärmarna dit. Plus lite andra små roliga detaljer. Men jag tänker att ni ska få hoppa direkt till att se slutresultatet samt lite förebilder så att ni får komma ihåg hur den här såg ut i början, för det har faktiskt hänt en del. Open up our doors to something more. Spun me round and you shook me. Got me tainted to the core. So tell me what to do. When nothing, no one ever comes close to you. Close to you. For the longest time I've been trying to find someone like you. But I keep crashing back into all the things that you would do. For the longest time I've been out of my mind, trying to lose every single trace of you. But I know it's true that nothing, no, nothing, I said nothing comes close to you. No, nothing, no, nothing, I said nothing comes close to you. In a million days and in a million ways, I know this to be true, that nothing, no, nothing, I said nothing comes close to you. Så där, då var vi framme till det vi har längtat efter ett bra tag. Vi är nu klara med utsidan, eller ja, så klara man kan bli kanske. Jag har insett det att jag kommer nog inte riktigt bli klar, utan det kommer säkert hända mer och mer grejer. Och därför att den här videon har tagit lite tid är för att vi har väntat på grejer. Och tyvärr så har vi inte fått alla grejer. Det saknas stänklappar till de här skydden. Så det kommer komma och det får vi slänga in i videon sen som kommer handla om inredningen. Så att tyvärr är den inte riktigt klar, men vi kan låtsas som det. Och vi kommer köra nu med upplägget att vi klipper in lite före- och efterbilder här under tiden jag surrar. Så får ni kanske se vad jag menar och se den ganska stora skillnaden. Jag tycker att det vart för jäkla bra alltså. Den är ju som ny typ. Och så kommer vi avsluta videon med en ren före- och efter-del då. Så att vill man skippa mitt snack och bara se före och efter så kan man spola fram lite grann. Men vi kan väl börja här och så kör vi varvet. Allt det gråa här är ju målat. Den här lappen är bytt. Hydrauliken är omdragen och lite ombyggd även den. Vi har bytt slangar och dragen lite snyggare. Sen har vi bytt till 2 stycken mindre fasterkopplingar istället för en stor. Skevfästet är inte kopplat till fastern som det var tidigare, utan den har vi kopplat förbi. Så på vintern när man ska köra så kan man stänga den och låsa. Så har man fortfarande alla uttag lediga. Lågskärmarna är på. Tyvärr så är det snart vinter, så då har jag ju vintersulor som är smalare. Så att då kommer jag byta ut de här till några mer passande. Det är dock väldigt enkelt. Man lossar ju bara på en mutter här per fäste och så drar man bak det och klickar på ett nytt. Så det är ganska enkelt, men det ser lite fetare ut med sommarsulorna, så att egentligen hade man ju velat köra på det. Lackerade, lite såna här spinners, däcktext. Och nu är den tyvärr lite skitig, för i förrgår var jag ute och körde geggan här, så att ja, så fick det vara. På de här är väl egentligen allt bytt. Och vi har ju en ren video som ni säkert redan har sett som är med arbetsbelysningen före och efter. Men vi kommer väl även ta med lite grann om det i den här videon. Och sen kommer jag lägga upp på Instagram framöver och spara en sån här händelsegrej. Där jag kommer länka alla olika de här. Så att ni enkelt kan hitta alla lysen. Och allt det här finns att köpa på Ojampere. Så att den här videon är i ett betalt samarbete med dem och Refinity. Det är själva märket på lamporna. Så att använder ni koden Albin10 där så får ni 10% rabatt.
Vi kan klippa in på vilka märken det gäller, men det är en ganska bra rabatt, det gäller på mycket. De här är ju serien Nix. Nix står för att det är välvda linser, så att då blir det lite bättre spridning och bättre ljusbild, vilket passar ypperligt på hjullastare. Sen den här hel och halv lampan är bytt, och så har vi satt dit lite såna här extra stylinggrejer. Och som jag sa i lysvideon så går de här att ändra färg på så att de även blir lagliga om man vill det. Där uppe är det samma, det är de här 68 watt Nix-lamporna. Och så har vi de här som är lite gul lins på, vilket jag tror kommer bli bra när vi ska ploga lite snö. Det är polerat, hyttdelen och chassidelen är lackerad. Så att även det gula har fått en rejäl uppfräschning. Alla såna här extra tillbehör är även svartlackerade. Vi har bytt lite gummiflärpar. Eller det har vi kanske inte gjort förresten, jag kommer inte ihåg. Det kanske är gamla. Men de har fått en uppfräschning i alla fall. Ja, vad har vi gjort mer? Tona rutorna. Bytt backspeglar. Vindrutetorkare. Inte bara såna här roliga grejer. Satt på mera positionsljus. Och de här hör ju då till lågskärmskittet. Egentligen original är ju en grej på skärmen där då. Satt dit lite extra belysning här, och den här är ju även inkopplad på blixtljus, så när vi backar så blinkar den. Den går även koppla på blinkers om man vill. Jag har inte gjort det. Och det här är en favoritlampa för mig. Vi har den även på skördaren. Den här vet jag många frågar efter. Vi kan länka den för att det är en riktig favorit, så vi lägger in en länk på den. Vinyl, samma stil och design som på skördaren, skotaren, kojan. Den här björnen har ju som råkat bli något vi har satt på alla maskiner. Så att det är lite samma tema, det är lite stilrent och fräscht att det flyter ihop. Steg är lackerad. Satt dit såna här skyddspluppar i hålen på motvikten. De här har vi faktiskt bytt till nya, för gamla ägaren hade pensla på motvikten och pensla över de här. Så nu är de bytt, det gick inte att ta bort. Riktigt drag monterat om man nu mot förmodan ska dra kojan någon gång. Eller något annat tungt. Det är väl ingenting vi strävar efter att göra, men det är bra att kunna ha möjligheten. Och därför man inte vill dra i den här är ju för att den sitter ju fast bara i motvikten. Den här är ju monterad även i chassit. Så den är fäst i chassit och i motvikten här då. Så den här fördelar ut tyngden lite bättre, så man inte råkar dra av hela motvikten. Lackera galler, bytt samma här, arbetsbelysning till de här Nix. Bytt 50-skylt, ny reggskylt. Lite såna här små grejer som gör mycket för utseendet. Får ursäkta att det ser ut som det gör i garaget, det är kaos. Jag håller på att bygga grunden här ute för utbyggnaden. Och så vart det här som i sista stund, så jag skyller på det. Och det är lite otrevligt här där. En grej som jag har kvar att göra är att fina till det här. Här satt ju gamla stängskydd monterade. Som ni ser, det är inte riktigt tvättat, men det är en arbetsmaskin, så det får ni leva med. Vi har monterat sånt här turboinsug. Det är egentligen bara för min del är det för utseendet. Det finns säkert någon poäng, men jag har inte forskat så mycket i det. Men det fanns ett färdigt kit och det var inte superdyrt, så att jag tyckte det var värt det. Bågarna är lackerade. Jag vet inte om jag har sagt det, men jag säger det nu. Det är ju alltså takbåge, motorhusbåge uppe och bak. Samma på den här sidan, nylackerat, riktigt fräscht. Här har vi 2 samarbetspartner som ni även ser på kepan. Och det kommer faktiskt lite mer med dem framöver i vinter, så det är något jag ser fram emot. Jag tror att vi har gått igenom det mesta nu lite snabbt, men sjukt nöjd. Som vanligt så spårar det lite grann. Det vart mer än vad jag tänkte. Men det är lätt hänt när man börjar, och så får man så bra prylar att jobba med, så då vill man bara liksom fortsätta. Men fortfarande så har vi insidan kvar. Det är något jag ser fram emot att göra, så vi kan få liksom en helhetsbild. Vi kan väl tjuvfilma lite där borta kanske, vad som är på gång.
Taket håller vi på att lackera med textilfärg och så har vi knappstoppat. Eller inte jag, men jag har lämnat bort det. Och så ska vi även montera ur inredning, lackera och montera in. Så att där blir en del jobb också. Och innan vi visar före och efter tänkte jag en sista hint om att använda koden Albin10 på Ojampere. Det hjälper mig sjukt mycket att fortsätta med sådana här projekt. Nästa projekt blir ju garaget, men även den äldre skotaren. Så att ska ni ha några lampor eller arbetsbelysning, in och handla där så får ni bra grejer och så stödjer ni även mig. Nu rullar vi lite före och efter och så tackar jag för visat intresse.